Hej på er. Välkommen tillbaka till en ny video. Idag så tänkte jag att jag ville byta så här miljö och sätta mig typ i skogen, få lite så här frisk luft och inte bara sitta i min studio och så där. Jag vill prata lite grann med er idag. Ni som liksom följer mig varje dag, allt jag gör. Ni kanske vill kolla på den här videon. Ni andra som är liksom, ja, ni gör som ni vill liksom. För den här videon är, det är lite mer känslor i den här videon. Jag känner att vi har växt ganska bra på senaste tiden. Det är ett gäng nya människor och det ni ser om mig egentligen är kanske 10 minuter ihoppackat på en video som jag lägger ut kanske varje dag eller varannan dag. Så att det är ändå fortfarande 23 timmar på ett dygn som ni inte ser med mig. Och jag vill kunna vara ärlig med er och det brukar kännas bättre för mig när jag pratar ärligt med er. Så därför vill jag göra den här videon och jag vill prata lite grann idag. För jag mår inte så jävla bra liksom. Jag har under flera år nu haft panikångestattacker, ångestattacker, det vill säga svårt att andas, hjärtklappning, knäsvag, väldigt ofta magkatarr, mår ofta illa, svårt att vara bland folk. Jag är liksom inte närvarande, det är väldigt många som säger till mig liksom, du är inte med. De försöker prata med mig men jag tänker på så mycket annat liksom. Du är inte med, säger de. Som väldigt många av er vet så är jag plåtslagare och hade en provanställning som plåtslagare nu. Tack vare att jag fick det jobbet av en väldigt god vän som pratar gott om mig. Och jag har ju liksom, jag har ju varit en del sjuk från jobbet. Jag har inte alltid sagt vad det är. Jag har ibland ljugit, sagt att jag har haft feber. Eller varit dålig i magen eller något sånt där. Huvudvärk, migrän. För att, jag vet inte, det är pinsamt att säga att man har liksom ångest. Vad ska jag säga? Ska jag ringa chefen och säga liksom, hej, jag kan inte komma idag för det känns som att jag håller på att dö här. Liksom, jag kan inte andas, jag kallsvettas. Jag mår skit, rent ut sagt. I måndags så ringde jag in och sa att jag kan tyvärr inte jobba för jag mår jättedåligt. Och då förklarade jag som det var att jag, liksom, jag mår psykiskt dåligt. Och då frågade de mig, kommer du vara borta en längre period? Sa jag, ja, jag kommer nog vara borta ett tag nu liksom. Och då sa de okej, så här, krya på dig. Men sen klockan 2 ungefär någon gång fick jag ett mail där det stod att jag var uppsagd. Så ja, nu är jag arbetslös helt enkelt. Vilket suger ännu mer. Eftersom att jag redan mår dåligt som det är så fick jag ännu mer stress på mig genom att jag måste fixa något nytt jobb och sådär. Så att det suger ju. Men jag vet inte, det är ingenting jag tänker sitta här och berätta jättemycket om. För att jag tror inte det är så jättemånga som förstår än. Ni som har kanske samma sak som mig, ni kanske vet att när man berättar till kanske mamma, pappa eller kompisar och sånt där, att de inte riktigt kan förstå om de inte har upplevt det själv. Men kort och gott, det är liksom, det känns som att man ska dö. Kroppen ställs in på adrenalinläge och man får hjärtklappning, svårt att andas, man hyperventilerar och sådär. Så att det är någonting jag säkert kommer få arbeta på hela livet. Och det är också därför jag har varit så engagerad i YouTube. Det är därför jag lägger upp så otroligt mycket videos. Det är därför jag kämpar som jag gör med YouTube. Liksom. Bland annat så har jag ju skojat om att så här, ja, men jag kommer sluta när jag får 100k på YouTube. Liksom. Och jag vet att Joakim Lundell sa direkt till mig, bror, du kommer inte sluta, du brinner för mycket. Jag ser hur mycket du brinner för YouTube. Och det är sant. Och det är för att jag har panikångestattacker och ångestattacker. Men när jag gör YouTube, oftast så mår jag bra. Jag får inte de här attackerna för jag, alltså jag går in så hårt. Alltså jag stänger typ hela världen liksom. Det är som att, alltså nu ser jag hela världen. Men
Alltså jag stänger världen och bara gör YouTube och jag glömmer bort problem. Och allting känns bara bra liksom. Jag får vara i min lilla bubbla. Så alla ni som är nya till kanalen och håller på att hjälpa mig och liksom få min dröm, 100 000 prenumeranter på YouTube. Tack så hemskt mycket och till alla nya välkomna liksom. Men jag känner så här att jag vill att ni ska lära känna mig bättre och därför vill jag ha såna här pratstunder ibland. Jag skulle också vilja prata lite grann om Pontus. Pontus Anjou. Som är med i mina rap roast. Han har precis som mig fått ta emot väldigt mycket hat. Jag förstår inte riktigt var hatet kommer ifrån. För att det vi gör på YouTube, det är show. Precis som vilket tv-program som helst som du ser på tv. Och väldigt många liksom tycker det är jättekonstigt att jag typ spelar FIFA med Anis nu eller är hemma hos Jocke och hänger med han och sådär. Men det är för att vi ogillar inte varandra. Vi bjuder er på show helt enkelt. Sen är det liksom följarna som delar upp sig i två lag och börjar skicka hat till varandra, men vi YouTubers hatar inte varandra. Jag menar, jag pratar med Hydra liksom var och varannan dag. Många tror att vi hatar varandra, det gör vi inte. Men det jag vill gå in på var på Anjou är att det är en väldigt god kille som har fått ta emot väldigt mycket hat och jag tycker att det är väldigt orättvist för att jag drog in Anjou i rap roasten och rap roasten var från början meningen att det skulle vara uppgjord rap roast. Det visste ni om, jag utmanade ju Anis öppet och han godtog det. Sen valde Anis att gå ut i en video och var lack helt enkelt. Så där och då skapades en drama. Så när vi släppte våra rap roast så var det ju, det var ju drama liksom. Det var ju redan två lag som hade bildades. Och tack vare att det blev ett riktigt drama på YouTube så fick faktiskt Anjou den mesta skiten. Han blev killen som var liksom, vem är du? Du är ingen liksom. Jag förstår inte hur folk kan resonera. Bara för att man har mycket subscribers så är man någon. Det känns jättekonstigt. Liksom, alla är vi människor och jag hade inte klarat mig så bra med mina rap roast som jag gjorde om jag inte hade haft med Pontus. Han var ju också med och hjälpte till att skriva lite, några delar av mina texter och han redigerade videos och sånt där. Kort och gott, det vill säga att ni känner inte honom. Och jag tycker att ni som gillar mig och respekterar mig borde respektera Pontus för att alltså han hjälper mig otroligt mycket, både med det här att jag mår väldigt dåligt med panikångestattack och sånt där, det gör han också, så att vi har hittat varandra där så att vi kan prata med varandra när vi mår dåligt liksom. Och han är inte bara en vän jag har på YouTube liksom. Stänger jag ner YouTube imorgon så kommer han fortfarande vara min vän, och han känner nog samma sak. Men väldigt många andra YouTubers ser varandra som YouTube-vänner, någonting att utnyttja. Det har jag också märkt nu när jag har närmat mig 100k, vilka människor som faktiskt ställer upp och hjälper till med lite pushar och sånt där. Det är de man vet som är ens riktiga vänner liksom. Så att jag tycker ni ska ge Pontus en chans, för det är en väldigt god kille, fin kille. Jag lämnar en länk i beskrivningen här till hans kanal som han har tillsammans med sin flickvän Lisen. Och väldigt rolig kanal, det är väldigt varierande, mycket blandat där. Det är liksom, det är lite rap, det är lite Q&A's, det är lite baby shower, de ska snart ha barn tillsammans. Så man får följa med i deras liv helt enkelt, så det är nice. Men jag ville mest göra den här videon och prata till er som verkligen följer mig. Inte till de som spolar igenom videos eller kommenterar på grund av vad de läser på en rubrik. Jag ville göra den här videon till de som verkligen följer mig och undrar hur jag mår och så. Så att jag vet inte om jag ska våga ta steget till att liksom börja leva på YouTube, men eller om jag ens kan göra det liksom.
Men just nu så måste jag i alla fall ta tag i mig själv lite grann. Försöka må bättre. Jag har fått medicin nu så att jag ska bli av med panikångestattackerna. Men de första 2 veckorna nu som jag ätit den här medicinen har gjort så att man har mått ännu sämre. Det är typ den bieffekten som den har. Men jag är snart på benen igen. Tro mig, jag kämpar. Tänker inte lämna er. Jag brinner för det här alldeles för mycket. Vi närmar oss 100k snart också, vilket kommer vara jätteroligt. Så ni får gärna kommentera nedanför vad ni skulle vilja se som en 100k special. Ifall jag når 100k, jag vet inte. Det känns som att alla vet vem jag är, men det är ingen som vill prenumerera på mig. Antagligen är jag så hatad där ute liksom, för att folk tror att jag är en ond människa. Jag önskar verkligen att folk kunde träffa mig någon gång, stanna upp och köta lite med mig i riktiga livet, så skulle ni se att jag inte är en ond människa. Jag är faktiskt en ganska snäll människa, om jag får säga det själv. Finns där för allt och alla på YouTube. Det är också därför jag kallas för rövslickare, för att jag ställer upp för allt och alla. Så istället för att vara en schysst kille så blir man en rövslickare, för att man ställer upp på andra. Så lägger det till. Funderar också på att dra och tatuera mig snart. Tänkte så här, jag har min morbrors namn på armen som jag inte pratar med längre på grund av att jag konverterade över till islam, så vill han inte ha ett skit med mig att göra. Se mig som en blattejävel. Så att jag tänkte att ville tatuera över det namnet. Tycker inte han förtjänar vara på min kropp. Därför hade jag tänkt att eventuellt tatuera in YouTube-loggan, för att det är någonting som jag verkligen brinner för, och när jag blir gammal så är det någonting jag kan se tillbaka till och vara stolt över. Så jag tänkte tatuera YouTube-loggan och Clueless Swede. Så jag funderar på att boka tid någon dag snart och göra det. Sen har min fru sagt också att när jag får 100 000 prenumeranter så har hon lovat att hon ska vara med på min kanal och göra lite videos. Så det ska bli kul också. Jag vet inte, den här videon blir säkert götråkig. Men jag kände bara att jag ville så här. Man kan inte alltid bara tjinga och tjoa alltså, på YouTube. Jag känner så här, nu har jag fått väldigt mycket följare. Vi är snart 100 000 människor. Och då vill jag faktiskt börja dela med mig lite mer av mitt liv. Och försöka... Ja, men en sån här video kanske kan hjälpa någon annan där ute som också känner samma sak. Som kanske inte vet vad de känner. De kanske tror att de ska dö på riktigt. Men så hör de det jag har sagt nu och tänker, shit, jag känner samma sak. Och kanske faktiskt kan söka vård för det eller liksom förstå det lite bättre. Jag vet inte. Jag ville komma med den här videon. Jag ville bara rensa lite. Jag ville bara få ut lite känslor liksom. Det var väl allt som jag ville säga i den här videon. Men sprid kärlek där ute liksom. Njut av YouTube så länge det varar. För allting är show. Alla vi som håller på med YouTube, vi vill underhålla er, inget annat. Vi vill inte skapa liksom hat eller mobbning. Vi vill skapa underhållning, skratt liksom. Sen har jag gjort jävligt mycket fel när jag var upcoming kanal, för att jag ville synas. Alla vill vi synas. Alltså för att komma någonstans så måste man synas på YouTube. Och då måste man skrika jävligt högt. Och med det menar jag lite metafor i att man kanske får göra videos som man inte vill göra. Eller jag har i alla fall gjort videos som jag inte alltid vill göra. Men det är för att synas. Det är för att bli uppmärksammad av nyhetskanaler. Andra YouTube-kanaler ska prata om en, så att man får liksom en gratis shoutout. Och ångrar jag det? Nej, inte direkt. För jag har ju kommit dit jag är idag tack vare det. Men jag ångrar ju mitt beteende. Men samtidigt så har jag lärt mig någonting av det. För att när jag gjorde de här videoserna så tyckte jag inte att jag gjorde någonting fel. Men nu i efterhand, när jag sett responsen, pratat med andra YouTube-kollegor, så inser jag ju att det jag har gjort har varit väldigt fel. Jag har liksom smutskastat andra för att växa själv. Så att det har ju varit jävligt fel. Men det är hård konkurrens på YouTube nu så. Jag vet inte riktigt vad jag vill ha sagt med den här videon egentligen. Men ta hand om er. Och
Har du en dröm, kämpa för den. Låt inte folk säga att du inte kan göra någonting. Kolla på mig. Hela mitt liv har jag hört att jag är som min farsa. Totalt misslyckad. Kommer aldrig bli något. Men kolla på mig nu. Jag är liksom 2000 prenumeranter från min dröm. Det är min tur att skratta tillbaka. Det är min tur nu.